Den här filmen kommer att handla om att spela tennis med en biomekaniskt riktig teknik. Jag kommer att gå igenom begrepp som tyngdöverföring, kroppsrotation och vertikalarbete. Och gör du det här på ett bra sätt så minskar du inte bara skaderisken, utan du kommer att spela en bättre tennis. Du kommer att spela en mycket mer effektiv tennis för du ökar krafterna i dina slag. Så häng med mig ut på banan så ska jag visa hur det går till. Tyngdöverföring är ett av 3 begrepp du bör känna till när det gäller att spela med en biomekaniskt riktig tennisteknik. Och med en bra tyngdöverföring så får du tyngd i slagen. Du får slag som kan flytta motståndaren bort från baslinjen. Du pressar honom bakåt och på så sätt kan du skapa en kort boll och vinna poängen. Enkelt beskrivet så betyder tyngdöverföring att du börjar med tyngden på din bakre fot och i slaget flyttar du tyngden in i slagriktningen. Och det jag visade nu, det var en rak fotställning, men tyngdöverföring kan se ut på det här sättet om du står halvöppet med tyngden på bakre foten. Du slår och flyttar tyngden in i slagriktningen. Och jag gör det här under rörelse, vilket betyder att jag har dynamisk balans till skillnad från statisk balans när jag står still. Det andra begreppet du ska känna till är kroppsrotation. Och kombinerar du tyngdöverföring med en bra kroppsrotation så får du racketen att gå en längre sträcka mot målet. Och det är det du vill göra för att få en bättre träff och bättre kontroll på slagen. Så att om jag alltså flyttar min tyngd in i slaget samtidigt som jag roterar så får jag racketen att inte bara gå runt mig utan faktiskt också gå mot målet mycket bättre. Och det är viktigt. Vill jag få en riktigt bra kroppsrotation så kan jag tänka på olika detaljer. Bland annat när jag slår en forehand så kan jag tänka att jag tittar över min axel och när jag är klar så kan jag titta över min andra axel. Och då säkerställer jag en väldigt kraftig rotation och på så sätt ökar rackethastigheten i träffögonblicket. Ett annat begrepp som du ska känna till är tröghetsmoment. Om jag skulle vara en konståkerska eller hålla på med konståkning och vill spinna ordentligt. Så när jag har armarna utsträckta så här, då är jag trög. Och när jag drar in armarna så minskar jag tröghetsmomentet. Så att gör jag en piruett så kan det se ut på det här sättet. Och samma effekt vill jag ha i en forehand. Att här sträcka ut min arm och har ett stort tröghetsmoment. Men när jag träffar så kryper jag ihop lite grann och har ett mindre tröghetsmoment. Och på så sätt kan jag rotera snabbare i träffögonblicket. Sen vill jag också dra igång den här rotationen med en så kallad medrörelse. Genom att dra in armen mot kroppen så får jag igång rotationen. Så att den forehand kanske ser ut på det här sättet. Och det är viktigt att förstå, och det här tycker jag ni ska titta på andra spelare, motionsspelare kanske framför allt, att man ofta bromsar rotationen med en motrörelse. Vänsterarmen är i vägen för sin forehand istället för att den ska dra igång rotationen. Det tredje och sista begreppet du ska känna till är vertikalarbete. Och det är kraften nerifrån och upp eller uppifrån och ner i dina tennisslag. Om du vill slå en forehand med kraftig toppspin eller högt över nät så ska du använda ett kraftigt vertikalarbete nerifrån och upp. Vill du däremot slå en boll som är lite lägre över nät så använder du vertikalarbete också, men går inte upp lika mycket. Så ett vertikalarbete nerifrån och upp, en så kallad muskelstegring, att man börjar med att skjuta ifrån från underlaget och sen fortsätter krafterna uppåt. När du däremot slår en slicead forehand så vill du ha kraften från slicen uppifrån och ner även i vertikalarbetet. Så att man börjar högt och sen går man ner lite grann för att få båda krafterna att samverka neråt och på så sätt få press på bollen.
Du kanske har sett spelare som ibland hoppar upp till bollen och då har de ju ett kraftigt vertikalarbete nerifrån och upp. Och det kanske du använder om motståndaren slår bollar med väldigt mycket topspin som studsar upp och du kanske går upp på det här sättet och slår bollen uppifrån och ner. Kan användas i returer även. En professionell tennisspelare är väldigt duktig på att utnyttja de här 3 krafterna som jag har pratat om. De här 3 sakerna som ingår i att spela biomekaniskt riktig tennis. Och har du en bra tyngdöverföring kombinerat med en ordentlig kroppsrotation och ett vertikalarbete nerifrån och upp eller uppifrån och ner, så använder du kroppen på ett mycket bra sätt. Det minskar skaderisken och det ökar framför allt kraften i dina slag. Så professionella tennisspelare är mycket duktiga på det här till skillnad från amatörer eller spelare som inte spelar riktigt mycket tennis. De kanske till och med bromsar de här krafterna.